Hej, nu sitter vi här med Linda Skugge idag och du har ju gett ut en hel del böcker. Mm. Jag tänkte prata lite om skrivtips med dig. Jag tänkte att vi skulle prata lite kort om var du får dina historier ifrån, var du hämtar din inspiration, vad du gör när du kör fast. Mm. För det har jag förstått att det gör man titt som tätt, så du övervinner eventuell skrivkramp. Mm. Och lite annat som har gått. Och kanske jämför ditt skrivande nu mot skrivande i skolan när man får uppgifter som man ska reda ut. Ja. Så första frågan lite grann tänkte jag, vad får du alla idéer från till de här böckerna? För du har skrivit om många olika ämnen, både för vuxna och för barn och för tonåringar. Och fackbok och faktaböcker. Ja, nej, jag tycker att jag får mest inspiration av andra böcker, av att läsa. Du läser mycket? Ja, jag läser ju så sjukligt mycket liksom. Jag går ju ner här så här, du vet, och bara lånar så här mycket skulder. Ja, men du vet, ja, men otroligt. Jag är så glad. Jag bor ju så himla nära det här biblioteket, så jag går ner hela tiden och mina barn så här. Nej, men så att jag får inspiration av andra böcker främst faktiskt, och språk. Jag är ju mer språkförfattare än historia. Jag gillar inte romaner överhuvudtaget. Jag gillar inte heller filmer som har en handling. Jag har så svårt för handling. För jag blir aldrig intresserad. Jag klarar inte av det liksom. För jag är så ointresserad. Någon säger, Lovisa har flyttat från Motala till Uppsala. Där händer det något. Alltså jag bara så här, jag orkar inte. Jag vill mer läsa poesi då, eller abstrakta språk. Alltså jag har språk. Jag är bara fokuserad på språket. Mm. Att språket är, alltså så att jag... Ord är viktiga för dig. Alltså vilka ord, välja ord med språkmelodin och... Språket bara. Hur det låter och hur det... Vilka, hur de formulerar sig. Det är som musik för mig. Det är samma en musikalitet. Och det är därför jag skriver... Barnböckerna försöker jag ju skriva väldigt traditionella. De är traditionella. Vad menar man med traditionella? Ja, det är där en historia och språket är väldigt vanligt. Det är väldigt liksom korrekt, inga konstigheter. Men när jag får skriva precis som jag vill för vuxna, det är ju mer helt annorlunda. Alltså jag har ju skrivit så här essäiga böcker, så en heter ju 40 och så heter en 45. Och de är ju konstiga. Och sen måste jag ju skriva 50 nu då. Jag är 47 nu. Jag har inte börjat på den, men jag måste ge ut den som heter 50. Och sen måste, det börjar bli bråttom. Nej, men så jag skriver ju icke-kommersiella böcker. Medvetet, för det är det jag vill läsa. Det är det enda jag vill med om liksom. Så att jag inspirationen handlar bara om språket. Språket hela tiden. Ja, bara vackra ord, vackra meningar, vackra... Så, det måste har du något som... favoritord? Jag har ju ett favoritord och det är glaspärlor. Jag vet inte varför jag hakat upp mig. Men det ordet, jag tror att det var när jag läste en Astrid Lindgren-bok när jag var liten, här Alla rövare finns i skogen, tror jag heter, eller någonting sånt. Den är med den här samlingen, jag tror att det är Nils Karlsson Pyssling. Den samlingen. Och så är det ett dockhus med en liten flicka som heter Mimmi och hon har fina glashalsband. Så efter det, jag blir besatt lite av vissa ord. Jag kan sitta och tänka såhär, glaspärlor. Nej, men det vilket vackert ord. Är det så också? Ja, hela tiden. Jag skriver upp vackra ord hela dagarna liksom, i telefonen där jag har alla anteckningar nu för tiden. Jag gillar ju block och penna egentligen. Jag har alltid med mig block och penna, men det blir oftast att man skriver i telefonen. Då, nej, men jag gillar såhär behändig och såhär, det är ju såhär personliga ord liksom, behändig och näpen. Jag gillar såhär gamla ord som ingen liksom, när jag skriver så vill de folk ta bort, alltså de på förlagen vill ta bort det, för det blir för ålderdomligt för barn till exempel om man har mer behändig. Men det tycker jag är synd, för vems, i en bok bör man väl behålla lite sådana ord, för annars dör det ju ut. Men nej, men jag kan bara liksom såhär till sitta med ord, förkrossad liksom, och så gillar man ju såhär föranleda. Vad föranledde detta? Det är ingen som säger. Ja, men du vet, jag gillar att prata så gammeldags liksom. Men jag är nog också lite, så jag har fått höra att det är som en gammal 40-talist. Nej, men det är underbart att tala liksom så. Med alltså tala med gamla ord. Tycker jag är fint. Men jag tänker också, för jag har läst ett för mina barn ibland, eller brukar det varje kväll. Och då är det vissa ord som bara, vad betyder det här? Då ska man på att ja, det som du säger, det är faktiskt kul. Då lär de sig det här ordet sen. Eller i alla fall kontexten när det ska användas, det hamnar i ett sammanhang. Min yngsta och jag, men det blir väl så yngsta barnet att de äldsta barnen testar man och som det yngsta blir man bäst förälder till liksom. Så hon och jag har gått så himla mycket kvällspromenader där jag pratar på det här gammeldags sättet. Så att hon har sånt otroligt bra ordförråd. Och så var det så här på hennes konståkning så står det så här tvagning. Och alla bara, vad är det? Mika bara, ja, men det är tvätta. Då vet hon att det är så att tvätta, för hon vet att tvaga, för då har jag säkert sagt så här, men ingen får öppna kylen utan att tvaga händerna, har jag så säkert skrikt på. Ja, men du vet, det är ju roligt och det är ju inte medvetet, utan jag använder ju det lite skämtsamt, såna gamla fina
Så att hon har ju så här full koll. Då hon bara, jag vet. Du vet, är det någon som vet det där, då vet hon alltid. Hon kan alltid de svåra orden. Ja, det är faktiskt så min son. Han kom hem, han är 9 och sa, mamma, jag ska läsa jättemycket böcker. För jag ska utöka mitt ordförråd. Ja, exakt. Och jag bara... Ja, det är underbart. Vad sa du? Jaha, ja, det är jättebra idé. För det ska ni komma ihåg. Det gör man ju verkligen när man läser böcker. Och sen så min dotter, det hade varit något... Det hände något i hennes rum. Alltså något paja. Hon var yngre då. Det var så här, några år sedan. Hon är ju 14 nu. Det här kanske var när hon var 10-11 då. Och så kom hon ut med humor och skrek. Eller så ropade mer. Det har skett en tragedi. Det har något gått sönder. Det har skett en tragedi i hennes rum. Du hör ju. Det är så roligt liksom. Ja. Det blir väldigt dramatiskt. Något gick åt helvete. Jävla fan, något har gått åt helvete. Det är mycket roligare om de kommer ut och säger att det har skett en tragedi. Och det låter mycket mer och just dramatiskt. Att få ut humor i språket. Liksom. Språk är så mycket mer. Liksom det, hur man använder det, det visar ju en människas kynne. Mm. Det visar humor, det visar känslolägen. Det visar allting. Språket är det jag går igång på. Så det spelar ingen roll vad boken handlar om. Helt ointressant. Men vad tänker jag, nu när du ändå får ihop det här, sitter du och bestämmer dig för att nu ska jag skriva om det här temat till exempel. Nu kommer det här skridskotemat upp som vi pratade om tidigare här. Men jag tänker också, de här temat, det måste ju ändå bli en historia till slut. Jo, nej men det blir det ju. Men det är just att jag inte kan skriva. Jag kan inte skriva. Det som jag precis har skrivit en recension av Susanne Breggers nya, alltså det är en intervjubok med Susanne Bregger. Där hon tar upp att hennes stora problem i livet är att hon inte klarade av att skriva i de traditionella genrerna. Mm. Och det kan ju inte jag heller. Hon har ju inte heller kunnat skriva en roman. Och jag har ju liksom inte liksom heller lyckats med det. Jag kan inte skriva traditionellt, jag är för otraditionell. Jag kan inte ens göra traditionella bokrecensioner. Jag är ju litteraturkritiker. Så då får jag ju såhär, vill du skriva om Johan Kronemans nya bok? Jag bara, ja. Men jag kan ju inte göra en recension. Mm. Det blir ju på mitt sätt. Jag kan bara skriva på mitt sätt. Och det är en begränsning idag i vår svåra, i medievärlden, den döende medievärlden. Ja men det är en begränsning för att det finns inte utrymme för, det de vill ha är nog liksom ganska traditionell recension då. Och jag kan inte skriva en traditionell recension. Men vilka tips ska man ge då till unga som skriver idag, som vill börja skriva? Jag skulle ändå säga, trots att, för det första skulle jag säga att det kommer aldrig att försörja sig på, sig på det. Och då kan de gå all in och utveckla sin egen stil. Mm. För att skulle man försöka hitta att det skulle bli en skrå, bara för att säga roliga ord, liksom, att det skulle bli ens yrke. Liksom, då är det ju bra att försöka lära sig skriva traditionellt. För då ökar man ju arbetsytorna. Mm. Alltså, om det går att kunna skriva en traditionell intervju, traditionell recension eller nyhetsartikel eller ett referat från vad fan som helst. Men i och med att det inte kommer någonsin gå att försörja sig på det här, då tycker jag man kan odla sin egen röst. Mm. Och gå all in och istället försörja sig på något annat. Och så skriver man på fritiden och tiden finns. Så är det ju. Skaffa inte 3 barn, då har man tid. Jag har 3 barn att kunna skriva i alla fall. Det här att man inte hinner, det har jag heller förstått. Mm. Svaret på den frågan är, odla din egen röst. Punkt. Och hur man hittar den, det gör man genom att läsa andra. Så. Kanske lite mindre mobil. Ja, jag tror att det själv jo, mycket nej, men alltså, många, det har ju varit liksom hela min uppväxt har varit mycket det här. Ja, men det har varit så mycket snack på att man inte ska syssla med konstnärliga yrken för det kan man inte försörja sig på. Det har ju varit, det har ju alltid hetat det. Men samtidigt har jag undrat varför man överhuvudtaget skulle satsa på det på heltid. För vad fan, det hinns ju. Alltså liksom så mycket skriver man ju inte. Alltså man kan skriva på somrarna, man kan skriva kanske på morgonen lite, man går upp lite tidigare. Orkar man inte det, ja då brinner man ju inte för. Men när får du din tid? Eller skriver du en morgonskrivarperson eller en kvällskrivarperson? Morgon. Vad är morgon? 5? Nej men jag går upp 5 6. Och så springer. Jag går upp 5 och springer och sen går jag hem och så skriver. Och sen gör jag möten på eftermiddagarna. Eller så, och så skriver jag varenda helg och så skriver jag varenda sommar och så skriver jag hela tiden. För att jag brinner för det. Och jag skriver också sen när jag kommer hem efter något på kvällen. Då känner jag att jag måste skriva något för att jag fick en idé. Då sätter jag mig och skriver. Så det är så jävla bullshit det här. Jag har inte tid. Då brinner inte du för det. Då kan du göra något annat. Så är det ju. Då brinner de ju inte för det. Då kan du göra något annat. Men skrivkramp då? Ja, men jag har inte haft det för. Det kanske kommer. Så jag har full, verkligen respekt. Nu igår i söndag satt jag i centrum och skrev en recension för att det var lite svårt att skriva. Alltså att det är svårt, men då kan jag ju skriva på annan, ute på lokal har jag, då kan jag ju skriva. Så än så länge har det inte utvecklats till en skrivkramp ju. Mm. Men tänk om det är, om det är ambulerande. Mm. Det kanske är så här, sen kanske jag inte kan skriva på lokal. Och nej, så jag förstår att det kan bli
ett problem, så jag hajar det. Men jag hoppas det. Men förut kunde jag skriva så. Då hittar så... du säkert ett annat sätt att hantera precis. Det. Nej, jag vet att vissa har så här, man kanske går på promenad. Vissa kanske säger så. Vissa kanske ut och springer en runda. Och sen sätter de sig ner och liksom det är som jag då har, får fokus igen. Byter lokal har jag börjat med nu. Det är inget bra med corona. För jag bara, varför ska jag gå ner och sätta mig på ett café? Men jag måste ju få texten gjord liksom. Jag tänker några andra skrivpepp och skrivknep till de som är liksom i startgroparna. Kan alla skriva, tror du? Eller jag har en liten tanke i mitt huvud, för mig själv i alla fall, att alla människor har en historia. Så kanske alla människor inte vill berätta sin historia. Nej. Men jag ser nästan alla människor som en liten vandrande bok. Jo, men så är det ju. Men sen, alla kan inte skriva ner sin egen historia. Nej. Man får någon annan berättat för. Mm. Men det viktigaste tipset är ju att man ska skriva om det som bränns. Det som känns, det här kan inte jag berätta för någon. Det ska man skriva om. Mm. Man ska skriva om det som är så här, skriver jag det här, då kommer jag förlora familjemedlemmar och vänner. Det ska man skriva. Då bränns det. Där. Man ska söka in i sig själv. Så här. Ja. In. Och så ska man tänka, vad är det mest skamliga, det mest pinsamma, det som gör allra ondast, det som kommer göra mest skada för mig och alla i hela världen. Där ska man skriva. Det, så då säger man definitivt där man står. Ja. Mm. Vad spännande. Så skulle alla förläggare säga också. Hur lång tid tar för dig att skriva en bok? Det är klart det är svårt att generalisera så, men är du en sån som har en lång skrivprocess? Har du flera skrivprojekt på gång samtidigt? Ja. Mm. Som du kör parallellt? Mm. Mm. Så lång, har jag har en lång process för att jag tycker det är skönt, för att jag får panik när det är för tajt. Och sen har jag flera samtidigt. Det är också ett sätt mot skrivkram. För att jag säger att jag har 4 saker per vecka som pågår. Mm. En barngrej, en vuxengrej, dadada. Och någon journalistik och någon annan översättning kanske. Mm. När det känns för jävla vidrigt att sätta igång med barngrejen av olika skäl, ja då gör jag översättningen den dagen. Mm. Förstår du? Då kan man göra något annat. Mm. Men jag vet att de 4 grejerna måste bli gjorda. Mm. Men man kan byta dagar. Mm. Det är skitsmart. Ja, det är smart. Det är genialiskt. Mm. Där liksom, kan du variera de här för då får man projekten. Då försvinner tvångkänslan. Alltså, är det något annat tips som man kan tänka till unga skrivare nu här ute i skolorna som vill börja ett projekt? För det tror jag många säger är, var ska jag börja? Hur ska jag börja? De ska sätta sig så här. Det är också jättebra. Gud vad jag ska åka ut i skolor och berätta vad jag ska göra. Man ska sätta sig och skriva, man måste få händerna i rullning. Och så ska man skriva, nu sitter jag på Sollentuna bibliotek. Jag har ett glas vatten, jag har druckit kaffe, det var ganska gott i läppstift här. Läppstift köpte jag, just det, jag åkte ju under Finlandsfärjan. Och där blev jag så himla ledsen. Men du förstår vad som helst. Ja, det kommer liksom in, kanske behövs in i den här berättelsen. För det var någon som sa till mig också, börja bara skriva. Jag hade någon gång, jag ska skriva någon artikel. Och jag satt, ibland får mig bara, jag kan få sådär. Jag sitter med blank papper och antingen kan man se det som en fantastisk möjlighet att papper är blank. Jag kan skriva vad jag vill. Mm. Men det kan också vara en otrolig stress. Ja, men då börjar man bara. Då skriver man så här, nu sitter jag med tomt papper. Mm. Det känns snorjobbigt. Ja. Och sen börjar man tänka så här. För att kanske mota undan det jobbiga kanske man börjar tänka de sakerna som känns bra nu. Mm. Och då är man typ så här, jag ska träffa personen X sen. Hen sa en så jävla gullig grej, det känns bra och jag är tacksam för mina barn, att de ändå, vi har det så bra. Så börjar man positivt, för det kan ändå vara bra, för annars kan man gå och gräva man ner sig. Och sen börjar man bara, boken jag läser just nu, så kanske man börjar skriva vad den handlar om istället. Ja. Och till sist är du inne i din artikel, förstår du? Du måste bara skriva om vad fan som helst. För det var det typ jag kom med kompisar, börja bara, och jag fick säga börja med vad då, börja med vad då. Nej, och så men kompisen måste få mena så som jag... Och det här, ska de kunna applicera det också på skoluppgifter, tror du? Ja, absolut. Mm. Man bara skriver, och det klipper man ju bort. Det är lättare när det inte är för hand. Ja. Då är det dator, så alla mina texter har en massa så här konstiga grejer innan och efter. Och de brukar jag lägga i ett annat dokument. Och sen gör jag krönikor av dem. Ja. Man får aldrig, det är också jätteviktigt, om man skriver som, om man ska bli proffskribent som jag har varit i 30 år, då slänger man ingenting. Och så tar man backuper och allting. För då använder man allting. Just det. Det är inte för jävligt det här bruset som är runt omkring. Varenda liten grej, det klipper man ut och gör andra texter av. Då har man halva texter överallt. Så då går jag in i dem, när jag inte har några idéer, då går jag in i de dokumenten. Och så blir man så här, just det där, så tar man och gör texter av. Då är det också bra struktur på sitt material. Ja, men så är det med hela livet. Så är det ju tyvärr. Det är alltid lättare. Med andra struktur måste man ju lära sig vad man än gör, tror jag. Ja, men det är sant. Och vissa har ju svårt för det. Jag förstår det. Ja, nej, men det är inte alltid lätt, men det är ändå, det är bra med mappar på datorn, att datera dem, och så heter de någonting. Min struktur, min sån mapp heter liksom den fantastiska Ivan som jag översatte. Ja. Du hör ju, vad är det för jävla struktur? Ja. Men den ligger liksom på mitt skrivbord där.
Och där ligger alla de här små snuttar av gamla. Men man får sin egen typ av ordning. Alla ordningar satt på sitt eget. Ja, sitt så eget då är det så här att den boken liksom, så satt jag översatt den där vidriga varma sommaren. Men så kan man så att så strukturerad behöver man inte vara så att det är så här. Jag tror många blir så här, jag måste lära mig Excel och jag måste ha någon så här mappa och jag måste köpa en app. Klart du inte måste. Det är viktigare bara att tappa inte bort skiten bara. Man ska ha liksom koll på vad man är. Exakt. Mm. Jag tänker, jag skulle fråga någonting. Fallgropar att undvika? Ja, såklart. Är det, något, det är inte så att det finns något rätt och något fel. Men det kanske finns några vanliga fallgropar som man lätt trillar ner i. Ja, det är väl att vara rädd då. Man får inte vara så himla ängslig och rädd för vad andra ska tycka. Ja. För då blir man dåligt skrämt. Men det är läskigt, jag vet ju man ibland läser upp saker i klassen och sånt. Det kan ju vara lite läskigt, tänker jag, att få det man har skrivit upp läst. Man vet att folk kommer tycka och tänka, det kan vara känsligt. Får, ja, jag förstår, det är skitläskigt såklart. Men man får tänka att det är bara att göra. Och så tycker folk ändå olika. Någonting jätteviktigt också, jag har lärt mig efter 30 år, är ju så här att folk tycker ändå olika. Man kan inte prisa alla, så det spelar ingen roll. Jag har lärt mig så här, man gör det bästa man kan. Mm. Så lämnar man in texten och hoppas att den blir, får vara med antagen och så här. Sen kommer typ hälften tycka att man är geni, hälften kommer tycka att det är sämsta de har läst. Det är så godtyckligt. Så att därför har jag slutat bry mig. Det är sant. Det vi gjorde en jätterolig skyltning här i biblioteket och vi skrev så här: läs inte den här boken, personalens sämsta boktips. Alla bara ville ha den då. Ja, det var jättekul. Så då var det någon som ställde dit böcker vi tyckte var riktigt usla. Vad synd att jag missade det, var skitbra. Ja, det var jättekul. Och så var det någon som satt upp, nu ska jag inte hänga ut någon bok, men Alkemisten. Och så kom någon och bara, va? Varför står Alkemisten här på de sämsta böckerna? Det är en av de bästa böckerna jag har läst. Precis, apropå det du sa. Och bara, varför har den hamnat på sämsta böckerna i hyllan? Så bara, nej, men den som läste den här på biblioteket tyckte att den var superkass. Bland de tråkigaste, mansgrisigaste böckerna man någonsin har läst. Jag har inte läst den så jag uttalade mig inte. Det var bara roligt. Och så bara, nej, det här var en av de bästa böckerna jag har läst. Och min kille läste och tyckte att det var en av de bästa böckerna han har läst. Ja, som du säger. Så man behöver inte vara så bekymrad, för alla kommer inte alla man kan inte bli älskad av alla. Därför gör man sitt bästa och sen imorgon är en ny dag. Ja, men det är sant. Spelar ingen roll. Man kanske inte ska ta det för allvarligt. Det kanske är det man gör, att man tänker att det är så seriöst. Nej, men precis. Men sen är det ju en klassiker också. Där är ju självklarheter mer tips för barn. Fast vuxna kan behöva höra också. Grejen är, det är ingen som bryr sig. Alla sitter bara och tänker på sig själv. Om man är i, om man pratar med folk, då sitter alla så här. De tänker på sina problem, de bara, jag har ont i magen, jag har ont i huvudet, jag har kärleksproblem, jag vill sova. Skit väl i vem som står där, man måste sluta ta sig själv på allvar. Man är inte intressant, förstår du? Mm. Och då funkar ju livet mycket lättare. Mm. Spelar ingen roll, man ska vara trevlig, man ska göra sitt bästa och så ska man hjälpa andra att vara schysst. Sen blir man inte älskad av andra och därför är imorgon en ny dag. Mm. Det, om alla levde så, då skulle vi må mycket bättre. Mm. Verklig lycka. Ja. Det är det vi vill uppnå, många av oss. Ja. Jag tycker man ska se livet som ett gott skratt. Liksom. Hur kan jag skratta idag? Hur kan jag få någon annan att skratta? Hur kan vi få in lite äventyr? Så. Och inte liksom ta, man får inte ta sig själv på allvar. Ja, det tror jag många gör. Faktiskt. Och då är, de människorna är så tråkiga. Det får ju folk sluta med. Nej, men faktiskt. Ja, men det är ju så ointressant liksom. Jag sitter och funderar såhär, brukar jag ta mig själv på för stor hand? Jag måste göra en sak om själv. Så här, vissa dagar kanske man tar sig. Man får inte vara såhär generaliserande helt, du vet. Men det kan vara såhär äldre, medelklass. Men ja, men du vet, du märker man ju, de är såhär, tar sig själv på stort allvar. Det får man ju sluta. Det är en sån pre-tjej liksom. Mm. Det är viktigare att bara ha kul. Om alla gör så gott de kan. Sen förstår alla har en dålig dag, man måste ge folk en chans. Ja. De gjorde så gott de kunde. Ja, vi var inne på det där, att ge folk en andra chans. Precis. När man har tabbat sig eller exakt. Om något har gått snett eller knas. Man ska inte döma så hårt. Nej, exakt. Vi måste ta saker till lite lättare helt enkelt. Våga vara mer fri och öppna våra ord och skriva. För det är sant, som du säger, hade alla tänkt på att allting skulle vara helt korrekt tillrättalagt, då hade vi inte fått några roliga böcker där ute. Nej, exakt. Vilka böcker är vi faller för? De är lite galna, lite crazy, lite utlämnande. Ja. Där vi också känner igen oss. Ja, det kanske där det bränner. Där det bränner. Det är det vi själva känner som vi kanske själva inte vågar berätta. Fast man vet att den här personen i boken tänker precis som jag. Då är det inte bara jag som är galen. Precis. Då kanske vi i alla fall minst i två. Nej, men man ska ta och skriva om det allra mest obehagliga. Ja, det är det bästa tipset. Att man bara sätter det någonstans. Annars är man inte författare, annars får man jobba med något annat. Ja. Alltså, då, jo, man kan vara bruksförfattare, så deckare, thriller, det är något annat. Underhållningslitteratur, det är ju skit liksom bra. Alltså skit, jag menar inte skit. Det är en skitstor genre, menar jag. Det är bra, det är underhållning, det behövs. Men jag menar alltså,
smalare litteratur. Alltså jag ska inte lägga någon värdering, men det andra är liksom underhållningsgrej. Det är funktionellt, det behövs, och det är ju en hel industri, det är toppen. Man behöver ju liksom... Många gillar det. Man behöver distraktion och må bra och bara få drömma sig bort. Det är ju jättehärligt. Det var inte det. Det är som vissa bakar. Mm. Vissa går i skogen, eller så läser man det som en underhållning. Mm. Eller så ser man Netflix. Mm. Men jag menar då den andra typen av litteratur som är mer så här recenserat på kultursidor, där ska man, jag skulle ju aldrig säga till en deckarförfattare, gå längst in i dig själv, skriv om det som, det är inte det jag menar. Det är en annan typ av story som de vill berätta. Ja, det är en annan typ av genre, men jag menar verkligen om man, nu låter det hemskt, men jag är inte nedvärderande, jag är inte det. Det är bara att jag läser inte det. Nej. Jag läser annat. Mm. Och då är det, mina tips är då att rikta till om en ung människa vill mer skönlig, jag vet inte, det blir lätt som att man mästrar, men jag menar inte riktigt så. Nej, men jag förstår vad du menar. Nej, men det är olika råden typer man av... ger. Vill man bli deckarförfattare, då skulle jag inte säga de råden. Då skulle jag säga gå skrivarskola. Verkligen. Träffa de här coacherna, ha någon mentor, läs jättemycket deckare, titta Netflix, kolla, läsa dramaturgböcker, hur dramaturgi funkar, hur byggs bågen upp, lär dig det, applicera din historia på den här bågen, dramaturgin. Det är ju liksom att vara en bruksförfattare. Jag kan inte det. Jag kan inte, ingen aning. Jag kan aldrig kunna skriva en sån bok. Det är liksom, det är för svårt. Jag klarar inte det. Mm. Så det är inte att det är lätt. Det är liksom, för mig är det helt omöjligt. Så där skulle jag bara så här utbilda dig. Men om man ska skriva en annan typ av litteratur, då kan man inte utbilda sig, utan då handlar det om att bara gå in i dig själv, skriva om det som är det absolut, det du inte kan berätta för någon. Det är två olika saker. Det var bättre, det var finare, för det var ingen värdering i det. Nej, men precis, det beror på vilken typ av historia man vill få fram. Man vill ha det här brinnande från sig själv, eller mera en annan typ av underhållningslitteratur. Ja, precis.